Man behöver komma härifrån. Alltså jag och hela familjen Lundell måste verkligen ut från huset. Alltså vi kan inte bara vara här hela tiden. Det är för instängt, det är fint väder. Vi måste komma ut, vi måste göra någonting. Ibland är det bara bra att komma ut och bara få ny energi och ha lite kul. Men, jag tänkte typ semester från husband and children. Ja, det menar jag, så ska vi bara lämna Luna Bell med Jocke. Husbil då? Ja, husbil, men måste vi åka så jävla långt? Du har du toa, du har dusch, du har säng. Kan vi inte kampa bara? Alltså vi behöver väl inte åka jorden runt för att kampa? Ha likadana så här dressar, alltså gå och bada, laga typ snabbmakaroner och falukorv eller vad fan som helst på en liten spis. Alltså att ha det lite så här... Men sliskigt, lukta lite illa. Sitta och spela kort i ett fuktigt tält. Alltså, det är nice för mig. Jag älskar campinglivet. Vad tänker du nu då? Jag tänker att jag vill komma till ett ställe som jag inte har varit på. Mm. Men vi ska hålla oss inom Sverige. Ja, exakt. Kanske någon sommarstad. Bålsta, Bollnäs. Vet du vad jag tänkte på? Nej. Ja, Tylösand. Jag kan tänka att det kanske blir roligt för Jocke att... Antingen så kommer han ju tycka att det är världens sämsta idé, att han får typ magont av det. Alltså får så här dåliga vibbar. Mm. Eller så kan det vara så att han vill få bra vibbar av det för att han har haft bara dåliga minnen. Kolla in den här motherfuckern. Barnkammarvagn, Najal. Ha? Kom! Åh, jävlar! Åh, jävlar! Alltså det är två sängar här, en säng där. Där går det en säng. Vänta. Ser du? Fy fan vad fett! Åh, jävlar, den här var fet. Går jag lägger mig så får du se. Du och jag är lika långa typ. Hur lång är du? 1,65. Jag är 1,69. Ja, och du får plats. Ja, men det funkar. Absolut, det funkar. Men jag tänker inte köra vagn. Och sen synd att det luktar anal här inne. Men det är för fan en toa. Varför väntar du dig? Ja, man kan dra för också. Så ni kan göra lackgrejer där inne. Lackgrejer? Men jag ska väl fan inte sova här inne. Ja, men jag vill inte ha med släp. Jag vill inte ha släp. Ring Kristoffer och kolla om han svarar. 249 000 bara. Det är ingenting. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.